Här är den första Slagerstudion för säsongen 2024. Ni har hamnat rakt i denna och titta vem som är här. Ken Olausson och Ronny Larsson, precis som Ronny vanligt. Larsson, precis som vanligt. Ni har inte behövt oroa er. Det har varit ett stort orosmoment att du skulle vara försvunnen i vår blogg när du inte tyckte till på tisdagar. Men så är det ju inte. Du är här och med. Precis. Ken utförde en efterlysning. Han anropade en försvunnen. Här är jag, X22. Minsan. Ja, jag vet inte om vi ska prata mer om det. Det kanske vi inte ska. Än så länge kan jag tyvärr inte säga så mycket. Mina läppar är förseglade. Men lite längre fram i veckan så kommer det kanske bli lite tydligare. Och man kommer kanske fatta lite mer vår hemlighet. Vår hemlighet kommer att visa oss din hemlighet, kommer vi säga till dig. Ja, men lite grann så. Men schlagerprofilerna finns verkligen i allra högsta grad fortfarande. Och vi kommer åka på turné, det kommer vi absolut göra. Men det kommer vi absolut göra. Men det kanske blir i en lite annorlunda form. Men ja. Man kommer inte se mindre av oss, kan man säga. Totalt sett, utan man kommer se mer av oss totalt sett, skulle jag gissa. Så kan det vara. Så kan det vara. Sa han kryptiskt. Vilket, nästa vecka så kommer vi kunna prata lite mer om det här, tror jag. Då have it been revealed. Men vad vi kan säga är väl att du har lovat bort ditt tyckande någon annanstans. Så du kommer inte säga så mycket om vad du tycker här om mellolåtarna just nu, i alla fall. Ja, men lite så. Jag kan helt enkelt inte tycka så mycket. Så därför kommer det bli mer att jag är intresserad av att höra vad Ken tycker. Och med tanke på att vi har så otroligt mycket att göra under den här tiden och har haft senaste tiden, så hinner vi knappt prata med varandra. Så det blir verkligen så här att det ni hör om Kens reaktioner och så, det blir nytt för mig också. Därför tycker jag att det är jätteintressant. Och så får jag ju återfalla i min klassiska journalistroll, det som jag jobbar med till vardags, att jag får intervjua någon och att vi inte sitter och babblar så mycket. Men däremot så kommer jag tycka tycka till om andra saker. Allt blir bara mer och mer kryptiskt just den här tisdagen. Det kommer lösa sig. Det kommer lösa absolut. Sig. Men nog om det. Det är ju dags för den första deltävlingen. Jag har längtat otroligt mycket och det tror jag att du har gjort också. Och ja, idag, det ska bli kul. Precis, så idag har ju låtarna spelats upp för journalisterna. Vi har redan hunnit, Ken har varit flitig och skrivit massor med omdömen redan, men jag tänkte fråga lite mer. Vi har ju läst också vad andra tyckare har tyckt till om det här startfältet. Hur sammanfattar du deltävlingen 2024? Jag måste först bara berätta en liten anekdot från den här upplysningen. Då man alltså går in i ett sånt här Zoom-möte som vi sitter i just nu, och så sitter man, alla journalister måste visa ansiktet, det är väldigt tydligt, så att ingen liksom kan stjäla låtarna. Man måste ha lura på sig, man får inte ha liksom något fake namn eller att man kallar sig liksom Tussen 26 och sånt där, går ut, det måste vara liksom för- och efternamn, stora regler. Och det här vet jag, vi har gjort det här ganska många år nu. Men jag har en ny dator, så min dator lyckades öppna mig i två olika, vilket gjorde att jag såg mig själv och tänkte att jag var med i det här mötet, men SVT, de såg bara en stor svart ruta där det stod Ken och undrade vad fan jag höll på med och höll på att jaga mig parallellt. Men jag såg ingenting, utan jag satt och tittade på Karin och Karin tittade på mig och vi lyssnade på låtar och jag skrev och jobbade. Och sen när jag liksom var klar så hade jag fått så här mail och jag hade fått chattar och jag hade fått hur mycket saker som helst att jag inte skötte mig. Så nu har jag fått pudla och krypa inför presschefen som egentligen bara skrattade mot slutet när hon själv också upptäckte att jag satt och dansade med i en annan ruta på hennes skärm som hon hade missat från början. Som man gör under första uppspelningen. Det är jätteroligt. Jag hade hoppats att du hade haft ett kattansikte. Med tanke på hur jag ser ut när jag ser mig själv här på rutan, så hade jag också hoppats att jag hade ett kattansikte 2024, men jag får dras med det här jävla facet ett år till. Nej, men det är jättekul att det är tillbaka. Jag skulle säga att det är jätteroligt. Det känns som att det är en låt mindre och en av dem lyckats trycka in en hel melodifestival på 6 bidrag. Så skulle jag vilja sammanfatta det. Vi får liksom typ allting som man vill ha. Förutom en vinnare, skulle jag säga. Kanske. I första deltävlingen. Vinnaren finns alltså inte i deltävling 1? Nej, det tycker jag inte att ni gör. Och om man tittar framåt och så här, så brukar det väl kanske
finnas åtminstone en. Vi pratar ju ganska ofta om att det behöver inte vara allting ska inte vara vinnarkandidater och det ska vara en kul final. Men det brukar ju finnas en eller två kanske i varje. Och här är det väl ganska tydligt att vinnarkandidaten är liksom förra årets succé Smash Into Pieces. Eftersom de var en jättesuccé förra året. Kom trea gjorde de, nu hittar jag bara på här, men vi såg kom trea. Ja. Och hade väl, de hade väl den näst största hitten skulle jag vilja säga, kanske efter Tattoo efteråt på listorna i konkurrens med Marcus och Martinus. Men det kändes som att Smash Into Pieces ändå levde längre, eller det var min magkänsla i alla fall, de är ju en egen genre. Så det är väl här man liksom lite hade hoppats då, eller det här är ju upplagt för att komma tillbaka året efter med en bättre låt att vinna. Det är ju det man gör. Och jag tycker väl kanske inte att de gör det, jag tycker att de kommer tillbaka med exakt samma låt. Och det är ju ett koncept som brukar funka, så jag är helt säker på att de kommer ta sig direkt i final. Nu känner jag att jag börjar lite fel ända här, men jag tänkte att jag skulle ta i ordningen som det kommer snackas om dem, tror jag. Så att det finns ju inte så mycket att klaga på när man gör samma sak igen, men det är ju väldigt tråkigt skulle jag säga, om man inte är Loreen och kommer tillbaka 11 år senare och gör det liksom, ja, men du fattar vad jag menar. Jag har själv lyssnat ganska mycket på en låt som de släppte i januari, som jag vet att Dotter och hennes pojkvän har varit med och skrivit bland annat. Och den tycker jag, den heter Trigger för jag vet, jag tycker den är bättre, för den har liksom lite hookar och lite knorrar som jag tycker att den här låten saknar, som liksom lyfter det hela ett steg. Men här man har valt lite att gå på det safea spåret liksom. Men samtidigt, det är väl klart att det här går vidare. Det här är ju typiskt gå vidare året efter man kommer vidare till finalen, men sen går det inte lika bra låt, skulle jag säga. Den genren. Den genren, den klassiska genren. Och då ska jag plocka upp en annan klassisk genre. Jag har nämligen delat ut det stora David Lindgren-stipendiet idag till Adam Woods. För det där, den kändes oerhört mycket som en David Lindgren-låt. Den kändes oerhört mycket som en låt som var med för 10 år sedan. Alltså när det alltid fanns en Eddie Razzas eller en David Lindgren eller en... Ja, men liksom det skiktet. Jag vet att jag nämnde typ saker som Danny och Liam och sånt också, men de har ju på något sätt gått vidare. Det här är mera Viktor Krohn-nivån. Eller Robin Bengtsson. Det här som i första deltävlingen, det är med, det är en solokille. Folk tänker att det är precis det här jag vill ha på Mello. Man röstar och bara farten. Och sen så plötsligt så är det i final. Och sen när det väl kommer till final så har det liksom ingenting med oddsen eller med Malmö att göra. Utan om Adam Woods ska åka till Malmö så får det nog bli på privata äventyr. Men då låter det som att du har finalisterna klara redan nu. Ja, nej, men på pappret lite. Det finns ju en utmanare då, vilket är Samir och Viktor. Det är också helt sjukt. De tre akterna med män, det är de jag har i toppen. Sen kommer det tre akter med kvinnor snart som jag placerar i botten. Och det är, och jag hoppas att det inte blir så. Men Samir och Viktor är ju också en egen kategori. De är ju Samir och Viktor-genren och kommer tillbaka och gör sen Samir och Viktor-låt. Som är mycket mer, alltså det är ju typ bara nakna. Jag skulle säga att jag tycker kanske att verserna är lite finare här, de känns lite mer så här vuxna och lite, men sen kommer det här som är liksom någon sorts dansbreak och det känns ganska gammalt, det känns väldigt bara nakna 2016, det känns lite som att så här, epadunket har liksom dratt om där i göra den typen av liksom stick och då kändes det här lite mossigt i min värld. Så att jag var väl, det är lite kul att man blir besviken på en Samir och Viktor-låt, för det kanske inte är något jag lyssnar på dagligen annars. Men det är för att jag har så stora förhoppningar på Fredrik Kempe när han är med, för jag älskar ju Fredrik. Och det här känns väl, det här är ju bra, det är inte det, det här är ju jättebra. Det kommer säkert att sin publik och barnen kommer rösta, så det här kommer ju inte alls bli, det här kommer ju vara den comebacken de vill ha, tror jag. Men man har... Jag förväntar mig hela tiden att man ska komma tillbaka och vara bättre liksom, om man kommer tillbaka. Men jag tänker just i Samir och Viktors fall, är inte det en fördel då om de skulle gå till exempel det som andra chansen eller finalkvalet eller vad man kallar det för. Just att de är den typen av låt som kanske tjänar på det i slutändan. När vi bara ska ta vidare två låtar av de här treen och fyrorna. De är väl en typ i sån akt som skulle kunna verkligen... Alltså, Absolut, den ligger ju väldigt bra i första veckan om den skulle hamna 3 och 4. Ja. För då kommer den kunna släppas och kanske få ett liv. De är ju en duo som brukar få ett liv. Förlåt, en duo på som brukar få ett liv på Spotify. Så absolut, det där det är ju dödens grupp skulle jag säga att hamna i 3 och 4 i. För det är ingen som kommer att komma ihåg de här när vi sitter i deltävling 5 och ska rösta och det är bara 2 som ska vidare. Det där kommer bli superintressant tycker jag, hur man ska lösa det på ett sätt så att det känns som att det inte är just det 3 och 4 i Karlstad som vi ska rösta vidare utan det är någon annan 3 och 4. Det
kommer vara liksom en viktig grej hela vägen, tror jag. Och just de som kommer vara den här veckan, det är långt till vecka 5. Det är visserligen långt, men lyckas man få en hit på Spotify och ligga där och puttra ändå? Vi har ju sett i många andra tidigare år, som Theos till exempel, som har gått till andra chansen och sen liksom haft ett liv och gått vidare ganska tydligt efter det. Då skulle det ju kunna hända, tänker jag. Liksom, det är väl en möjlighet, verkar många tycka. Liksom. Ja, nej, men absolut. Annars är det är ju verkligen det här Eurovision-syndromet, att man inte vill ha tidigt startnummer för folk minne är så kort. Och här pratar vi alltså 5 veckor istället för, ja, 5 timmar är väl inte Eurovision än, men i alla fall 2 timmar. Så att man måste jobba på det liksom. Ja. Vad kan du säga om de andra tre då? Då är det de tre kvinnorna utanför, Melina Borglove, Elisa Lindström och Lisa Ajax. Och två av dem har vi ju sett i Mello tidigare. Ja, precis. Lina, Elisa och Lisa. Det är liksom lite så här. Ja, nej, men det här är ju tre väldigt olika saker. Om jag skulle rangordna dem själv då, så skulle jag säga att Melina Borglove är ju kanske min favorit här. Det är en jättefin gitarrballad där man kan göra mer eller mindre moderna referenser, men jag försökte i alla fall hamna på Melissa Horn någonstans, för att ta någon som de flesta kanske känner igen från Så mycket bättre än för några år sedan. Men samtidigt är den här typen av låt som nästan alltid kommer sist, som folk glömmer. Ny artist, lugnt uttryck, försvinner liksom i första när folk vill ha bekanta namn, man vill ha ballonger och raketer. Jag tror den får jättesvårt på det sättet, men jag skulle ju jättegärna vilja lägga den 4. Så jag gjorde ett litet lyft när jag tippade, mest bara för att få upp den lite. Jag tror, alltså, min magkänsla har varit med att den lite ner, att den inte kanske kommer komma topp 4 när vi väl kommer framåt, men jag tycker det är en jättefin låt. Elisa däremot, här är man lite ledsen, får jag inte att du får tycka till om den här låten. Jag känner att om att Ronny 2023 i alla fall hade varit ganska lycklig över den här låten. Den är ju väldigt mycket i Charlotte Perrelli, vad heter det nu? Åh, gud, jag har namn. Still Young. Precis, Still Young. Varför vill jag kalla den för något annat? Ja, Still Young, eller I'm in Love, alltså en engelsk fast praktslager, inte liksom Party Girl eller Something in Your Eyes, som jag tycker är lite mer sexigt på något sätt. Det här är lite mer, ja, men Charlotte lyckas ju alltid få någon form av liksom stil, men det är mer sanna präktigt, för att använda ett ord som hon själv hatar. Men den är sådär, men den är oemotståndlig, tycker jag, om man är sådana som du och jag som har växt upp med den här tävlingen. Den är ju, ja, men den är ju liksom Gesson och Setson när de är i bäst form. Sen så har vi, ska du, alltså, med Charlotte så hade jag ju tippat det här direkt i final. Alltså när det var, om det hade varit eller Sanna liksom. Men Elisa är ju lite mer oprövad, skulle jag säga, här. Det har mer varit dansband och ganska tråkiga slagelåtar från henne i Mello. Så att, ja, men det ska bli skitintressant. Jag räknar inte alls bort att den här kan komma upp en bit på ren glädje, men det här brukar ju klara sig bättre när det ligger i liksom tävling 3. Så ja, både Jessicas Party Voice och Charlotte Perrellis Still Young låg ju just i deltävling 3. Så att det finns ju någonting där, absolut. Samtidigt ju Something in Your Eyes i första deltävlingen, och det gick ju till andra chansen 2011. Men jag måste hoppa tillbaka innan vi går in på den sista artisten. Melinas låt där, alltså hoppar man tillbaka 10 år, så var det ju en helt egentligen okänd tjej som sjöng en låt just i Malmö som gick direkt i final. Ellen Benediktsson Songbird gick ju direkt i final med en instämd låt. Det är sant, jag har inte faktiskt tänkt på. Ja, nej, men absolut. Songbird är ett jättebra exempel. Och det är så svårt när man inte har sett artisten liksom live. Det kan ju, den här typen av låt kan ju verkligen vara allting från Songbird, att folk bara, wow, vilken röst, vilken liksom utstrålning, till överkött rådjur. Så man vet ju inte var man hamnar när det är så lågmält. Men jag älskar ju den. Det är också en otroligt nice sammansmältning av Andreas Mattssons liksom textbriljans, som man har hört allting från Peter Jöbacks liksom julskiva till Carolas typ bästa skiva, och givetvis Popsicle om man går tillbaka dit, och Gessons slager fingrar med en tonartshöjning och sådär. Jag tror att lika mycket av min kärlek när låten kommer i det mötet liksom, att sådana här möten vill jag ha mer av liksom. Jag tycker det är så kul att Gesson gör det, eller vem det nu är som liksom, antingen om någon ringer upp Gesson eller om någon par, alltså hur det där sker, men oj vad jag vill ha mera sånt, och inte bara de vanliga konstellationerna som man brukar liksom hojta upp, de här gängen som jobbar med varandra, utan bara oj, här kommer de här två, hur känner de varandra ens liksom, var träffades de, det vill man ju veta, vilket sammanhang lyckades de hamna på samma fest, det är jättekul.
Men ska vi ta den sista också då, som ju är Lisa Ajax. Och på pappret, om man skulle, vad ska säga det så, då ska väl egentligen Lisa Ajax sätta fyra. Då har vi liksom de bekanta namnen i toppen på något sätt. Bekanta uttrycken och bekanta namnen. Men när jag hörde den, alltså jag kände direkt personligen i magen att det här var den låten jag kunde mest ta utan. Och det är så här, det här är inte dåligt. Och Lisa är ju inte dålig. Det finns liksom ingenting i det här som är så här... Jag bara kände så här att det är liksom en... Musik för ingen är det nog inte heller, för jag tror säkert att det finns någon som gillar det, men det är ju en utfyllnad på något sätt. Det är liksom så här, jag tycker inte att det är, det har liksom ingen vinna-feeling, det har inte direkt någon hit-feeling, det är en typisk Eurovision-låt skulle jag säga, på det sättet att den finns i många nationella uttagningar med olika artister som är olika bra. Den bara är där och... Ja, alltså det här är verkligen en låt som jag inte blir förvånad över om den kommer sist, men skulle den gå direkt skulle jag bli väldigt förvånad, men om den kommer tre eller fyra eller fem eller sexa nu när det är så få, det är ingen aning. Jättesvårt. Vi vet ju att hon sjunger jättebra, Lisa, liksom. När hon inte parar sig ihop med någon stackars rappare som inte kan hitta tonart. så är hon ju liksom, är hon ju bra, och hon har väl varit i final alla tre gångerna innan med en ballad, va, som hon har varit med. Ja, men absolut. Korrekt. Korrekt, Mondo. Och den förra låten älskade ju dessutom, den som var skriven av... sluta nu, Ken. Jag kommer inte ihåg namn. Bobby Ljunggrens dotter vill inte ens säga ordet. Hon vann ju för fan med Cornelia. Hjälp mig. Molin. Lisa Molin. Isa Molin. Ah! Ja, det är för mycket saker i det här huvudet. Vi får jag ber otrolig ursäkt till Isa Molin. Jag är grym reskept. Mera låtar med Isa Molin, tack. Säger jag. Men den låten var ju fantastisk. Det här tycker jag är mer generiskt. Nu sa jag ordet som jag inte vill säga på någon. Men jag tycker att det här är en låt som vem som helst skulle kunna göra. Precis. Issa Molins låt, det var Torn. Det var en tredje låten hon tävlade med. Precis. Japp. Yep. För första gången blev det ju direkt i final för Lisa Ajax. Och sen så blev de andra två fick ju ta turen via andra chansen. I don't give a... Och Tor. Just det. Och sen tror du att jag bryr mig, vad heter den? Den som var förra gången, ja. Som jag gillade också i och för sig. Den blev ju bara ett litet mess, hot mess live, kan man säga. Precis, men funkade på Spotify, så det var ju kul. Ja. Så tippningen är alltså, om jag har förstått dig rätt, Smash Into Pieces och Adam Woods till final. Och sen är det gjutet att Samir och Victor tar den andra platsen tillsammans med antingen Melina eller Elisa. Eller Lisa. Den där fjärdeplatsen är jag måste se det där. Det där är, alltså, jag tippade med Lina, men det var väldigt mycket hjärtat. Alltså, hela min hjärna och mage säger ju att det där inte funkar, bara för att det inte har funkat innan. Och samtidigt så vet man ju, varenda år när vi börjar, det händer någonting. Och sen efteråt är man så här, det är klart att det hände det här. Hur kände du inför att det bara var sex låtar? Var det någonting som du kände så här hajade till för? Eller känns det liksom mer, känns det enklare eller lättare nu? Vad tycker du? Jag tycker just den här är inte lättare. För att det finns ju färre låtar som jag kan räkna bort helt. Ja. Om man tänker så här, det brukar finnas liksom mera utfyllning, om man säger så, än vad det kändes som att det fanns här. Här känner man, när det är sex stycken så känner man ju liksom, man vet varför alla sex är där på ett helt annat sätt, upplevde jag det som. Sen undrar jag vad de ska göra i programmet. Jag menar, det blir mindre och mindre musik och mer innehåll. Och de har ju inte varit jätteduktiga på innehåll några av de senare åren. Förra året var det okej, men det har ju inte varit ett av SVTs liksom minsta problem att fylla bitarna mellan musiken. Så man hoppas ju liksom, jag själv hoppas ju på att det kommer tillbaka vinnarrepriser. Så det blir åtta låtar i alla fall, fast det är två som går vidare som kommer tillbaka. Men... Ja, det är väl ganska liksom nödvändigt, och det tänker jag väl är en rimlig tanke att man skulle kunna plocka tillbaka det. För man vill ju verkligen höra låtarna i sin helhet. Framförallt tycker jag att både i programmet men också när man sitter i arenan så är det ju otroligt torftigt att betala väldigt mycket pengar för att få se sex låtar. När man fick åtta stycken låtar för samma pris bara för x antal år sedan liksom, så har det gått väldigt snabbt. Det är, liksom, det är lite så här verkligen inflationsgrej. Man bara, det kostar mer och mer men du får mindre och mindre musik för pengarna när du ska gå på Mello. Men det skulle ju lätt kunna ändra egentligen då. Då får man sex låtar och så får man dessutom de två bästa. En gång till. En gång till liksom. Och det vill man ju kanske hellre ha. Men det får du ju bara när du betalar för finalen. För när du ska gå på genrepet, då får du lottat. Så då kan du få de två sämsta låtarna en gång till om du har otur. Det vet vi ju som har suttit på de där fredagsrepen x antal gånger i våra liv. Och det ska vi göra fler gånger.
Det skriver jag fler gånger. Jag har redan skrivit upp mig på SVTs lilla hemliga lista, som inte är så hemlig, men för att få gå på rep på fredag i Malmö. Men det var väl det kanske att säga. Det, ja, det slår mig hur svårt det är att vara själv och inte prata med dig hela tiden och få liksom tillbaka och få nej, det här tycker jag, eller så här tycker jag. Det är väldigt konstigt. Man fastnar lätt i sin egen skalle och börjar liksom tänka, övertänka saker, och vad är ens egen smak och vad är liksom, ja, sådana saker. Det, ja. Men det ska bli kul att testa det här också. Jag saknar dig också. Men vi ses i alla fall. Vi ses ju snart på torsdag. Det ska bli väldigt kul. Jag kommer för övrigt att åka på de flesta. Inte Eskilstuna som det ser ut nu. Där mitt i gör jag en liten paus. Dels för att den här kroppen inte klarar en hel turné. Och dels för att SJ ställer mina tåg. Så det känns ganska lätt. Det är för övrigt den veckan jag längtar till mest. Och inte för att jag inte ska få träffa dig då, utan tvärtom. Men för att där har jag massa som jag är väldigt nyfiken på. Jag är, det kan jag väl säga redan nu, lite så allmän. Jag är så nyfiken på Danny. Det är liksom, ja, men jag vet inte. De där artisterna, men de som var med runt 2010-strecket, de ligger mig väldigt varmt om hjärtat, och speciellt Danny som aldrig fick vinna. Så jag är så pepp och hoppas att det där är bra. Liksom, jag är en sån fangirl just där, mycket mer än vad till de här lite yngre artisterna. Så Ken sitter bara hemma och hoppas på att Getty Domain ska komma tillbaka. Sylvia Vrethammar, var är hon? En trivialitet. Gud, det är mycket, mycket, många intressanta låtar som vi har suttit och lyssnat på i ishallar runt om i Sverige. Ja, gud. Vi skulle faktiskt kunna göra någon sorts topplista någon gång på det där. Låtar som man kanske har glömt utan att värdera dem liksom, på något sätt, vad man tycker om dem. Så skulle jag kunna lägga upp lite listor på Insta under de här helgerna, kanske 10 låtar som ingen kommer ihåg. Ja, precis. Och 10 låtar som vi vill komma ihåg. Men ja, det är ju på grund av ålder. 10 låtar vi har glömt för att vi närmar oss 50. Eller 50. Jätteroligt. Gud, vad sjukt. Ja. Ja, men det var intressant, och det var kul att höra. Jag är sjukt nyfiken på hur det ska se ut på scenen faktiskt. Så det ska bli jätteroligt att se, för då tar man det liksom ett steg längre. Precis, precis, precis. Bra. Ja, nej, men då återkommer på torsdag, så kommer jag att skriva i bloggen efter varje rep. Mm. Det går till så här numera, kan jag också berätta för SVT. De kommer att repa 4 låtar ganska tidigt på förmiddagen, och sen är det ett jättelångt hopp när de repeterar programmet, och sen kommer det 2 stycken på kvällen. Så mellan de 4 första repen så kommer ni att kunna göra vad som helst, och jag kommer att åka till Malmö mellan de 4 första repen och de 2 sista, och förhoppningsvis kunna se de 2 sista då på ett, hinner inte ut i arenan, men se dem på ett hotellrum i alla fall däremellan. Så kommer det vara, och de kommer inte heller att repetera i startordning, utan ni får de här två av favoriterna, Samir och Viktor och Smash Into Pieces, sist på kvällen. Och det börjar med slager i år på morgonen, så Elisa Lindström går ut först. Är det någonting som kommer spegla resten av turnén också, att de bara ligger liksom huller om buller repetitionsmässigt? Ingen aning faktiskt. Jag antar att det handlar om när artisterna kan komma till stan, typ. Att det är något sånt där, ja, handlar om tåg och flyg och så vidare. Innan kom ju artisterna oftast, förr i tiden så var ju de nästan där på tisdagar eller onsdagar, men nu kommer man ju så sent som möjligt för att det blir så dyrt med hotellrum och hela kittet. Så jag antar att det handlar om liksom när man kan få ihop alla på plats. Ja, precis. Och det är mer att samla in när det är fler medlemmar, tänker jag. Liksom, så Smash Into Pieces kanske är lite mer komplicerat, ja, eller apparat. Och Samir och Viktor fick de knappt ihop förut när de bara var 2. Så att det är och jagar runt efter någon av dem som har försvunnit i Malmö innan det blir dags. Men än så länge, då är det lugnt imorgon, men tillbaka på torsdag helt enkelt. Absolut, imorgon är det helt tyst. Men ni får jättegärna bara kommentera i bloggen om ni... Det är skitkul. Vi älskar det. Och sen en sak till som folk har frågat om. Kommer ni spela på Bibar? Det kommer vi absolut göra. Vi kommer vara på Bibar nästa fredagkväll. Från, jag vet inte, det är olika, men jag tror någon gång vid typ 10:30 kanske. 10:30 snarare. Mm. Och så spelar vi hela kvällen ut. Och det bästa av allt är ju att deltävling 1 inte är i Göteborg. Så att vi kommer ju garanterat kunna spela 4 av låtarna i den här deltävlingen. Absolut. Så ni kanske kan dansa loss till Melina Borglov
redan nästa helg. Det är ett härligt avslut på en sista dansen. Det är det. Det är det. Det har varit nice. Mm. Men vi hörs på torsdag. Ha det gott. Det gör vi. Tjingling. Tjingling.